있습니다. 진정하게 하는 손 Har ni startat Åkes stiftelse? Vi ska göra det. Jaha, vilket ändamål? Vad sa du? Vilket ändamål? Jo, att det främjar hälsa och skydda naturen, det som åker över med. Hjälper andra arter som naturen. Så hade man också en fattigdom så att det kanske bara fanns en sambo. Och det betyder att den som var läskunnig, han var tvungen att kasta ut en handrad till församlingen så de visste vad de skulle sjunga. Och sen hängde de med. Så jag tänkte att vi skulle pröva det här med Amazing Grace. Ja. Amazing Grace! How sweet the sound! Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me, that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see.
was blind, but now I see. Through many dangers, toils, and fears, through many dangers, toils, and fears, I have already come. I have already come. 'Twas grace that brought me safe thus far. 'Twas grace that brought Om jag skulle gå och prata lite, kan du berätta till människorna också det här som Åke sa? Vad sa du? Att, kan du berätta till människor vad Åke sa om experimentet och att vi skulle samla in pengar till rättsmedicinsk utredning? Ja, men alltså, ska jag gå upp och säga det? Vi skulle kunna gå tillsammans. Vi skulle kunna gå tillsammans. Ja. Vi kan säga så här. Ska du gå nu? Ja, vi ska gå. Ja, vi kan säga så här. Det är lite, As long as life endures, when we be here 10,000 years, when we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, bright shining as the sun. Men man måste anmäla sig till Marius, annars släpper han någon annan. Jag har ju God's praise, han sitter framme. And when we first began, amazing grace, how sweet the sound, amazing grace, how sweet. Jorden, lagom lagens planet, det är det finaste ord vi har i svenskan, fast det är nedvärderat ofta. På en grön och blå planet i en vrå av Vintergatans vida frans. Det är precis lagom blandning utav sällsynta atomer fanns. Som låg vid våg och livligt drömde utan chans att få ta del av kosmisk livsfälls dansen. Hoppat på bli krydda märg och kropp, bli livets andens vidda i sjömänniskor naturbalans. Bli livets eld i puls av blod och ström av sav. Bli livets eld var helst det vatten, luft och jord sig gav. På lagom avstånd
ifrån solens sveda. Lät livet sig ett lagom bo på jorden reda. Där vattnet lagom mig blir ånga bara, eller is. Där ville fader ande se barnen sina hamna. Och lät som moder jord omfamna ur deras kärlek intensiv. Skaptes alla former utav kosmiskt liv en brokig skar. Planetens tyngdkraft precis lagom var. Att hålla luftens syre nere kvar som atmosfär där nu allting som andas blandas, kryper, krälar, vandrar, far. Men människan ensam har ej lärt sig lagom lagen, livets läxa, som jag vill att allt ska tvingas öka, växa. Av jordens kretslopp skara för lönsamhet riskerar man en cancergöra. Man lånar inte lag och lagen ödmjukt öra. Men sluta inte människan snart det sköna skapta störa. Riskerar hon sitt eget jorden hem förlora. Så därför är det dags för ska och böra. Att alla de som trots allt älska, känna, sin och höra skyndsamt sina krafter ge att alla andra nu till lagom lagen återföra. Var alla som hörde att jag vid kistan kompletterade den svenska kyrkans materialistiska begravningssektion med till åka av ljuset du kommer, ljus spred du, till ljuset har du återvänt. Den outsägliga kraft utav kärlek och visdom som sände dig till jorden har nu kallat dig till nya större uppdrag. Du ska växa i den dag som varar i evighet. Åke hade ju god humor. Och jag tänker sjunga en visa som nog är väldigt lite känd utav alla visor som han beskrev. Men Agneta, kan inte du? Du måste ju uppprata. Jag är en själavandrare som går och går och går. Fast jag har ingen aning om vad som mig förestår. Och genom livet har jag glömt vad jag är skriven. Och vet ej alls varför jag traskar som jag gör. Var gång min kropp har slitits ut så sägs det att jag dör. Men då är blott en dagsmars flyt en hjälpsam vän åt kör. Utkänta kostymen, ty det hör till kostymen att vara helt till topp. Var gång man stiger rått så har jag gått från liv till liv i ständigt nytt fodral. Och tagit del av människors kik och kylig och förtal. En luffar själv på drift som hoppar fram på liften dit där denna själ kan få helt utan kläder. Han höll på hur länge som helst. En luffar själ på driften som hoppas jämt på liften. Jag kommer att avsluta honom och sluta. Jo, men jag ska avsluta honom. Helt utan kläder. Ja, kom. Det var någon som sa det. Jag vet inte. Jag sa det. Roland på man vet. Ja, inte jag sa. Agneta, nej. Jag ska bara säga att ni som vill ha, några vill ha kopior på den här dikten och det, jag kommer att lägga den här så ni kan fotografera av den. Det är både fram och baksida. Du ska prata i mikrofonen. Varsågod. Kom här. Du ska börja själv. Vill dikta heter jag. Men här är mikrofonen. Jag dikta. Ja, hej, Agneta heter jag. Närmare munnen, närmare. Ditta och jag, vi är lite
Vi vet inte riktigt vad hände med Åke egentligen. Är det några som vet vad det hände? Alltså, vilket datum det var som han... Jag kom in till sjukhus. Ja. Vilket datum han kom in till sjukhuset och vad som hände. Han sa till mig att det var ett experiment när vi hade hittat honom då genom polisen. Jag och Heinz. Det är Heinz här. Ja. Och... Han sa... Åke sa att det var ett experiment med honom. Sa han det till någon annan? Och vad var det som hände egentligen? Och vilket datum? Och var det han som hade ramlat och kommit in med ambulans? Eller var det någon annan som hade hittat honom? Är det någon som vet det? Bra fråga. Vad har vi hänt? Jo, det är kanske vissa svarta fläckar fortfarande som vi inte vet. Men Åke kom tydligen in den 24 på grund av att det var några som tyckte att han mådde dåligt. Så att han tog en taxi till Sankt Göran. Och sen skickades han med ambulans direkt till Karolinska där han akutopererades på hjärt- och kärlavdelning 2. Och det var en 6 timmar lång operation. Det var inte bara ortaklaffen som var trasig eller behövde lagas utan även en bit av övre ortan som går ut vid klaffen. Och enligt uppgift så fick de sätta in en protes där. Och sen blev ju Åke i alla fall bättre och ringde till oerhört många vänner den 30 oktober. Och det var nästan som hans själ visste vad som var på gång. För att han på det sätt tog han ett avsked av väldigt många. Det var det sista samtalet som han hade med många. Även med mig i Dalarna. Så att 11.43 så skrek Åke fortfarande den 30 då på hjälp. Och då kom Jonas in som övervakade Åkes rum och såg att han mådde dåligt och skickade efter läkare. Så var det ilfart till akutoperation igen. Men Åke vaknade inte mer då för att det var en bristning till på ortan längre ner i buken som de inte kunde stoppa. Åkes mamma dog av samma problematik. Så det kanske fanns något genetiskt här. Det är vad vi vet. Så att jag tycker vi tar och pratar om det vid något annat tillfälle resten. Det här är Åkes fest till hans ära och hans... Vi ska föra hans kärlek vidare. Nu hoppas jag ni vet för stunden tillräckligt i alla fall. Hej! Tack för att du kom en sång till Åke. Närmare, ha mycket närmare under läpparna. Under läpparna. Jag ska gå genom tysta skyar, genom hav av stjärneljus. Jag ska vandra i vita nätter, till jag når till min faders hus. Jag ska klappa sakta på porten, där ingen mer går ut. Och jag ska sjunga av glädje som jag aldrig sjöng förut. Dan Andersson, vad skriver du? Jag heter Britta. Och jag har vållat en hel del stress för församlingen här, för jag har också några frågor oklara och jag skulle vara mycket fredfull ifall det fanns en rättsmedicinsk utredning innan han kremerades. Och det är faktiskt så att han var hos oss i Haninge 23 oktober och vi lämnade in
till Haninge kommun en hel lista av urfolkshemlighetsmän som skulle kontrollera Haninge kommun och hur de sköter fosterhemsplaceringar och barnen som förlorar sina föräldrar och att det pågår faktiskt människohandel där. Och det var i samband med att mitt barnbarn har tagits och stulits från mig och Åke stötte mig. Och vår urfolksförening startades ju på grund av att vi får inte barn och barnbarn längre. Och vi måste samarbeta. Och den här himmelsrika samlingen. Vi måste ändå hålla samtal och samråd och ting så som våra förfäder gjorde. Inte bara fester. Och det visste ju Åke också. Och ni hittar honom fortfarande fullt sprattet levande på vår YouTube-kanal Baltic Sea Indigenous. Där han ryter på stenrösen i Jordbro och åt alla fyra håll. Där han spelar trumma när vi helar Jordbrogravfältet efter att kommunen har köpt traktorer över gravarna och vägrat att anlita hästarna så som vi har begärt och vägrat oss att få virket för att bygga föreningshuset som det inte finns ett enda för urfolk i Sverige. Och jag känner mig delvis skyldig för jag har inte fått svaren vad hände med honom dagen därefter. För det finns de här teorierna att han kördes först för psykiska besvär. Men någonting hände där på Sankt Göran och han fick aorta brystningar. Och vi skulle jättegärna ha en rättsmedicinsk utredning. Och det skulle vi kunna behöva samlas pengar för. Och vi har skickat från urfolkstinget ett beslut från urfolksåklagaren Lars Ugger Solstråle och urfolkspolissheriffen Torbjörn om att urfolkstinget har beslutat att han ska inte kremeras innan rättspsykiatrisk utredning har gjorts. Rättsmedicinsk utredning. Och vi har skickat det också till Obduktionsverket. Polismyndigheten har fått 3 timmar där vi har diarienummer att ansöka om utredning. Men de är överbelastade. Och då får vi köra i våra utredningar. Jag väntar på människor som anmäler för att göra utredning om vad som händer med Åke. För jag har gått på knäna. Och ni kan se på Baltic Sea Indigenous hur jag har försökt utreda det här. Men vi behöver vara fler. För vi måste få svar vad hände honom. Ifall det är den här asiaten som inte har låtit mig träffa mitt barnbarn i 2 år. Ifall han har knappat in våra namn. Sankt Göran ägs av Frankrike nu. För franskt bolag är det. Och Karolinska sjukhuset är också... övertas nu och varslar personal. Det var underbemanning när Åke var där. Vi måste ta tillbaka vår stat med våra urfolksting. Vi kan inte låta det göra de här domstolarna som är registrerade på Dansen Bradstreet utbyggd.de-registrerna. Det är businessbolag. Vi måste återta vår stat. Och Åke förstod det. Han kom till oss. Han var med oss. Och han skyddade oss. Och det är så få som vågar för människor har biorobotiserats och förvirrats av de här psykotrona vapen som folk är vana att använda de här mobilerna och modemen. Så må gudarna vara med oss. Tack. Det är så underbart att du kom fram. Ja, det.
Men det är mycket frågetecken det här. Och jag vill få honom, jag vill ha utredning. Jag är den sista person som har sagt till honom. Jag vet inte. Och jag sa det till min man. Jag måste gå och besöka honom. Men han kunde inte följa med på grund av vår hund var mycket sjuk. Så jag åkte dit. Och jag var mycket överraskad på grund av när jag kom till Karolinska. Jag såg honom ute. Han var i dörren med en rullator och Harald var med honom. Och vilken tid var det? Det var på eftermiddagen, kanske klockan 2:30 eller 3. Jag har hans sms i alla fall om jag kan visa det. Så jag såg honom och han sa att han hade varit 6 dagar där. Och han sa det. Det var du som hade förutrett det. Jag måste gå ut. Jag ska bli tokig här. Och han klagade mycket om Karolinska institutet där man behandlade som ett nummer. Att det var hemskt. Och att vård och omsorg har försämrats i Sverige. Okej, det vet vi, okej. Och vi hade ett samtal. Jag bjöd på choklad och på kaffe. Och Harald var där. Jag var där i 3 timmar och sedan åkte jag hem. Och jag åker hem. Jag berättade för min make att han såg bra ut. Och jag frågade honom, vad ska hända med dig? Och han sa, imorgon skickar de mig tillbaka till en klinik i Fridhemsplan och sedan hem. Jag vaknade till ett meddelande att han hade avlidit. För mig var det en chock. Men det är ingenting som han sa till dig om experimentet eller om missvården, ingenting sånt. Men jag tror att det vore bra om du pratar med Harald. Harald var den person som var sist med honom. Vem är Harald? Vid fönstret. Okay. Och han, alltså, de var tillsammans. Jag kom, jag satte där i 2 timmar. Och sen, jag tog avsked på grund av att jag hade en sjuk hund hemma som avled nästa dag. Det var en chock. Först och sedan min hund. Vad heter du? Helen. Helen. Okay. Du är... kan du skriva upp mitt nummer och smsa till mig så jag inte förlorar det? Han har plockats på organ, allt möjligt. Ingen har sett hans kropp efter döden. Okej, jag ska skriva. Ja. Till ditt nummer. 0703. 0703. 999. 06. Är det här riktigt? Ja. Vita. Hälsningar från Helen. Det är du som är Harald? Ja, det är jag. Kan jag sätta mig över dig?
sätta oss bredvid? Ja, ja. Lite till. Någonting om experimentet. Nej. Nej. Så är det väldigt dyrt antagligen. Är det? Är ni familj? Nej. Nej. Ni ser lite ut. Tisdagsgruppen. Ja, ja. Ja. Det är väl ganska dyrt alltså det här med någon rättsmedicinsk liksom. Eller? Det beror på. Ja. I det här fallet det finns många sätt man kan. Och ni är ganska kloka själva så ni kan göra mycket själva va? Då behöver man inte några jurister och sådär, om man är lite bildad. Det går inte enligt romersk juridik. Det går genom domsrätten som är tusentals år i. Men... Är det liksom något samiskt eller något sånt där? Eller? Nej. Alla urfolk i världen. Ja. Men här är det ju mera... Du menar? I det här området är det egentligen germanerna som är urfolk. Okej. Och... Men det är alla urfolk. Ja, just det. Ja. Men just runt Stockholm är det ju mest germaner. Ja. Och det handlar om att få tillbaka vår domsrätt att fungera. De låtsas som att vi har inte rättigheter att hålla våra pengar. Ja, just det. Och de kan göra business på det var människor. Det en frimurare Ulf Oskarsson. Alltså att kolla våra... Att göra business på våra, på oss, det är ju det som romersk rätt gör. Jag tyckte han, jag kommer ihåg att Ulf Oskarsson sa så här, att det är så här 5% som blir obducerade. Är det så? Ärligt talat, han har haft obduktion. Ja, och det är ju för att det blev lite tillspetsat, va? Det var lite så frågetecken. Jag tror att just därför att det har funnits någon slags experimentell lagring han har fått. Eftersom Agneta säger att Åke har sagt det till henne. Ja, lagring. Ja, den här återlagring. Lagning. Lagning? Ja, det har han sagt där sista dagarna. Han har sagt till Agneta. Ja, det är någon...